att det är goals till och med. Ja, massa av den gick in som under den hela tiden. Det var det, ja. Där. Ja, fantastiskt där. Måste säga, ni väcker upp sundet där. Och det här tycker jag är en fantastisk avslutning för oss, livesändningen på Metallsvenskan pappersbruket 2016. Och nu blir det kramkalas här och det är mängder med kameror uppe för att fotografera. Hej och tack för oss! Hej då! Scream!